Nu är Brattberg i mål som första tjej. Då ska vi strax tillbaka till 13 km där det bör börja hända intressanta saker. Det här är norskan Östvold som kommer att vara i ledningen en liten stund. Men här kommer nu Anne Järn. Hon har också tappat gentemot Pettersen, men var är Westin någonstans? Har hon åkt ifrån Marie Hedén? Så måste det vara fallet. Ja, hon höll ju ett helt annat tempo här, Britt Pettersen. Det var ju väldigt skillnad i fart jämfört med här. Först passerar Mäte där på 46.59 på åttonde plats. Och så kommer Järn på 46.06,4. Östvold i mål. Järn har där ute 46.06 på tredje plats. Och då är frågan var Marie Hedén Westin är någonstans. Hon är där. Men har tappat mycket, mycket. Mellan 5 och 13 kilometer. Sen har vi Eva-Lena Karlsson bakom det med nummer 55. Startade alltså 1,5 minut före Westin. På tionde plats är fortfarande Westin. Hon håller den placeringen men kommer inte att kunna blanda sig i toppstiden idag. Nej, det är ju ganska lätt att åka ner här nu till målet. De har ju tagit de jobbigaste bitarna. Och där är alltså Liv Frost. På 48.30 på 17 plats ute vid 13 kilometer. Så väntar vi på Dalmo, enda hotet nu mot Britt Pettersen. Hon kommer här och det ser inte ut att vara något hot längre. Det verkar inte så, utan det här verkar väl vara klart att Britt Pettersen kör hem där. Hon var ju väldigt pigg här, så ser man ju att det är inte så mycket att snacka om. Det inte händer en olycka här på vägen hem nu då. Det är lite jobbigt ut för henne när det snöar sig här. Alla kör ju inte med snöskärm eller glasögon. Snön sticker i ögonen. Men här har alla fall stickorna passerat den tyngsta delen av banan. Och det bär lätt ut för henne. Ja, det är någon liten backe, men annars är det i stort sett ut för henne till Holmenkollen. Dalmo får 46.19,5 på fjärde plats. Då är det alltså så här vid 13 kilometer. Pettersen 45.12,5. Smetanina 2 25 sekunder efter. Järn 3 54 efter. Dalmo 4 1.07 efter. Petitina Sovjet 5 1.11 efter. Retsova Sovjet 6 1.32 efter. Och så kan vi då ta Westin på 11 plats nu. 1.53,8 efter Britt Pettersen. Och Mattikainen är 12 2 minuter efter det stora tidsdifferensen. Ja, det är det. Och man ser ju här Britt som är väldigt lätt och hon flyter ju ovanpå snön lite mer än flera av de andra tjejerna. Det lutar alltså åt norsk seger via Britt Pettersen och det är henne vi strax ska ta i mål när vi hoppar en bit fram i handlingen. Här kommer så Britt Pettersen emot mål och mycket, mycket talar för att detta är dagens segrarinna. Och hon tycks ju också, som ni ser, ha gott om krafter kvar, förhållandevis gott i alla fall. Norskan Östvold i ledningen, men Petterssons tid kommer ju att bli mycket, mycket bättre. Och med tanke på hur bra hon hade åkt upp till 13 kilometer så finns det all anledning att tro att Pettersen kommer att hålla också ner mot mål. Och flickorna hade passerat den tyngsta biten där uppe. Det är Pettersen som är tredje flicka i den här bilden. Nummer 35 som är först. Det är Petitina ifrån Sovjet. Men bakom nummer 20 kommer 39 och det är Pettersen som är mål där på 1.07.06,9. Är detta månne dagens segrartid? Britt Pettersen, vad tror du Bjarne? Kan någon hota henne? Kan Smetanina göra någonting? Ja, jag tror knappt att det. Hon hade ju gått ifrån här mellan 5 och 13. Hon hade ju gått ifrån ytterligare 14 sekunder. 11 sekunder var det väl där, ja. Och det var 25 var det där uppe. Och det tar hon aldrig in de här 25 sekunderna ner här. Det tror jag inte. Vi får se. Då Smetanina kommer alldeles strax.
Nu är Raisa Smetanina på väg mot mål och exakt där gick också tiden ut gentemot Britt Pettersen. Här ser ni också Matti Kainen, men hon är ännu längre efter än ryskan är. Matti Kainen startade 1,5 minut före Smetanina, men är inte mycket före henne i spåret. Vi ser att ryskan kommer strax där bakom. Men ingen av de två har en chans idag emot Britt Pettersen. Och i och med att Smetanina är borta så är nog samtliga flickor borta gentemot Britt Pettersen. Matti Kainen alltså först emot mål och så där bakom Smetanina. Klockan går nu på ryskan. Och nu på Matti Kainen som får 1.09.17 och så Smetanina som får 1.07.53. Och är då på andra plats. Men slagen med hela 46 sekunder. Det skilde vid 13.25 sekunder. Då har alltså Pettersen åkt ifrån med ytterligare 21 de sista 7 kilometerna. Ja, tendensen var ju klar här tyckte jag när de kom upp till 13. Då såg man ju att Britt gick ju väldigt bra där. Och det var inget som tydde på att hon skulle krokna. Utan det har ju gått som väntat det här. 46 sekunder alltså mellan ettan och tvåan i detta nu. Frågan är om Anne Jaren eller Dalmo kan göra någonting åt Smetanina. Om det är så att ryskan har tröttnat något på slutet. Det kan vara så. Restsova kommer mot mål. Den är långt, långt efter. Det skiljer här 18 sekunder var Anne Jaren efter Smetanina. Vid 13 kilometer. Men hon brukar ju ha lite problem på slutet, Jaren. Kom ihåg det från VM, 10 kilometer där hon kroknade väldigt. Nu är det ju ganska lätt åkt här. Vi får väl se hur det går. Restsova i mål på en för närvarande funktion.